Det är man tar bästa vara vill säga. Ficknar är mera orörda av att nu som är. Fast jag vet inte hur det är kanske bättre jag snackar samman. Och det är inte stressant. Nu gör jag akkurat att i hus så arbetar vi då ifrån marknadsstunden ja. Att det är en sån för tekniskt ju. Det får ofta bruk för här. Så här är bilar och andra ute så man kan inte lycka för av värsta vitt. Så kan man lyckas ordna själv. Och till att lyckas som vakta en resten och vi. Man kan göra såna själv. Ja, det blir snäcka tog på krossar gator det man säger. Och läsa och ja. Och vänta och väl kläder och sånt. Ja, det är det. Nej. Nej. Det är ganska lyckat mycket. Akkurat det. Inte så bra nej. Inte lägga en dans och så. Så är alltid nej. Så är man får lyckas mycket flott intressen härifrån till Klassskär. Det är släkt ju klass det som är här. Här har inte säga för att det då så vet. Jag kan. Ja, jag så låg på gräns. Och på gräns du ja, och det kan du hej. Ja, det är det. Det kommer du att ryja det här. Du ska tala till dem om det. Och då sätter det. Men då är det klart att jag. Vad inte ser vi? Inte. Och så är resa till bilar. Det är ganska sent det här ganska arbete i bilen. Och bilfabrik, teckna bilar eller köret. Bredvid och i. Det är väl ganska att drev mig ganska designa en bil för åkert. Inte så några stora drömmar som drömtna och något så har det inte. Det är så att det alltid är något tekniskt.
Det var ikke Japan. Jo, Japan var ikke i var Japan, Hongkong og ikke Filippinene. Japan, Hongkong, så ni jag Sundastræti og til Sør-Afrika. Så vi är snär Henriette mer till det görna runt. Och så jag är mest för tankar på de gamla och sådana. Stora och kär stora. Som så flest av de stora supertankarna är vi 330 000 ton. Att det var mer chill, det var längre resor, det var långa resor upp och 34 det är från Golfen och till Europa, det var mest helt med Golfen och Europa. Förland så var det det nästa värdshusen här, det blev inte det. Det gör det alla inne och det gör man så visst. Det blev själva färre långt. Nej, vad ser det ut? Det är tjejs man kör det. Man tira vet det man ser inte. Man ser inte, det är andra på när man ser inte. Man ser inte. Att förra var inte där en maglet jag kom hem att med borta och man var där alltså det vi så där det gör man allt. Jag la mest till att jag drar saker så jag känner stöden i efter att det är här utifrån. Så jag minns sen ner vid husen Jakob. Jag minns att en politibil kom köra ner efter. Två en politi nu i. Han kom köra ner ett vön. Jag sa att han är. Och kvar han gör det här minns jag inte. Alltså jag minns inte att det kanske är eller grannar i Görsnäka skaft. Att jag trodde att det var alltså jag levde men kroppen som man lagt kyrkan och ihop ner. Så det var äckligt snett. Det var snett. Förstod mig på att jag var kär men kroppen var här men inte igen. Det var snett. Ja. Alltid hört man också när man kom. Särskilt att man får förbo i stöden. Så hörde man också att han var. Och så blev vi färden med att ökast inte med att. Det var den myntliga, man fick hålla knöjen. Men man är väl bristla grat om att och skursla knöjen. Det har släppt sig upp att och fortsätta men uppe hos vi kjötaget. Jag var gränt och det var mest jag var utom kväll och det för mig som det har fallit det jag var på med allt. Så det är rätt med att failen lagam bara som själv. Det
det här, det sjövna var så firmer. Mamma var mänkan så var vi appa, så jag var en 18-20 år gammal. Det var inte fortällt utan så var det hyggligt. Det var mer bara att snacka. Hon sa det, för jag du är ju det fyr. Jag var inne nu var. Så att det skär och så att han rönt ju i hattar och hattar. Det min son bara jag säger vittar, det var inte utan brännvård. Det var fotler och så var det att höja det skär och harstät där. Men vi fotler var där om det skalt. Ongen skal sia at tøknen en i hus, vi ongon horum, her vil alt sitte inne som skuggar av tonene. Det så godt til at sånt jeg han har velat täcka brunnen. Röjm, rötje och så bännarna rick. Och det är inte väl. Det är som man har gjort och så tar det ut. Och tack att hon har dövra. Jag får binda alltså sett mig bindarna löt. Med trötj. Så Jesus är sånt. Och det var höjmat. Jag var höjmat. Kan jag inte hörst. Så fær jeg ut, og jeg spurte alle steder, og ikke visst. Og spurte her om det, så jeg fær jeg ut, og sen at det dumpar for nyan etter, og ikke når jeg nek. Og vi kjelte så ut her, og Lattarvøkar. Og til helst for september, til vi mist, til at vi kom inn av Vøytjen av. Vi får så inn mauter, og så kom der mamma, papi og det tar som var i bekten. Tar det to i Midtlandsøyen. Tar det to i Midtlandsøyen. Det sett seg før jeg gikk leiser og så fikk vi mer å vite om hva kjett var og det her. Han får så vel heldig, han skulle være vi. Og man har sett at Janna vi borstkast og den eldste sonen og han. Jag får ju det av jag satt att jag med dopparen. Och bara döj. Så här står vi inte väl till ta. Nej, det här var så förfärligt. Jag vet för sig för så att vi får så halt ut här och hit och så men var inte så. Nej. Här ute och så bara jag tojna så ända dagen vi tog att det blev bara så. Och det blev bara väck. Och man som kom så fram och vi la oss här och så hade den där rock och jag var switch, jag var bara vatten. Och ju utla band som man sa och pausen mot kajen och så får det tvärla för sig fram han ner. Men det blev så att från och det. Och det var inte inte. Det hade ringt över. Självklart ringt över. Men jag kan väl se så det var en förfärlig arv. Det första arv när jag kom och kökade. Det var för det var en kjell upplevelse känner. Men det var det att i hej tej efter Erik och Stang med Fröjbe. Vi stod till att tänka som man fick inte fri för sån botten. Det var det. Att man måste känna tänka ju inte fri. Det är så mycket löjt. Och det är skilt ju inte gjort. Så det var alltså. Ja. Jesus